ut på den bortre långsidan. Vi har tre hästar i bredd där framme. Via tredje spår kommer mycket hastigt nummer 4 Pine Chip och tar över. Diskussion nummer 2 Daniel Lobel. Pine Chip öppnar 1000 meter på 1:11,5. Länsar undan nu i några längders ledning här med halvvarvet till mål. Går in i slutsvängen gör han alltså i klar ledning. Nummer 4 Pine Chip följd av 3 Toss Out. Fram som tredje nummer 6 Abovolo. Galopp för nummer 2 Daniel Lobel. Men i överlägsen ledning är i utgången av den sista svängen kommer han från Amerika Pine Chip. Nummer 4 Pine Chip har tiotalet meter ner till Toss Out. Som tredje nummer 6 Abovolo. Så kommer 5 Houston Lauco upp som andra. Men vi har här helt överlägsen kort för mål i det första elitloppsförsöket. Nummer 4 Pine Chip och Chris Boring. Tiden för trean i mål, nummer 6 Abovolo, 12 och